Idag så skulle Olof Palme ha fyllt 90 år och till hans minne delar idag Olof Palmes minnesfond ut 2016 års hedrande pris. Och i år så går priset till borgmästarna för de grekiska öarna Lesbos och Lampedusa som har blivit symboler för områdets arbete med att rädda liv och vara en fristad för flyktingar som flyr över Medelhavet. Några som bidragit med räddningsaktioner på plats vid Lesbos sen katastrofen var ett faktum 2015 är också kustbevakningen, så vi säger välkomna hit till tjänstemännen Sofia Bergström och befälhavare Carolina Fén. God morgon båda två. God morgon. Och vi säger också välkommen till Pierre Schori som är ordförande i Olof Palmes minnesfond. Tack så mycket. Vad vill du säga om priset? Ja, vi vill hedra de insatser som befolkningen har gjort på de här två öarna. Det är små öar, framförallt Lampedusa är 20 kvadratkilometer. Mm. De har tagit emot på de senaste tre åren ungefär 500 000 människor som har slussats vidare, men de tog den första mottaget. Och hur de agerade och hur civilsamhället agerade och ställde upp för att ta emot dessa stora mängder flyktingar, dels då från Afrika till Lampedusa och dels från syriska kriget i Grekland, det tyckte vi är värt att uppmärksamma nu när det har blivit normalt det här med flyktingar och man ser dem, börjar se dem som problem en del och så där, istället för att visa den solidaritet de behöver. Mm. Vi lyssnar lite bara på vad de bägge pristagarna sa när de anlände till Sverige. Grazie per il premio Olof Palme. Ευχαριστώ για το βραβείο που μου δίνετε από το ίδρυμα Olof Palme και πραγματικά αισθάνομαι δέος που παίρνω αυτό το βραβείο μέσα στην αίθουσα του Σουηδικού Κοινοβουλίου. Båda borgmästarna från Grekland och Italien ska vi säga och ingenting annat. Men Pierre, vad betyder det här priset? Ja, det betyder dels att de får en uppskattning. De har hållit på med det här i nu fyra år och det finns också främlingsfientliga grupper, nygryning som de heter i Grekland, typ på Lesbos. Inte så mycket på Lampedusa. Och de behöver uppmuntran, de behöver stöd. Och vi behöver också i Sverige ha en ny diskussion om omgång. Vad gör vi och vad kan man göra i vårt samhälle när vi får också så mycket flyktingar? Vi har fått på senaste tre år ungefär 250 000 asylsökande. Tänkte vi lyssna lite på Carolina och Sofia som har varit på plats i de här områdena och kan berätta om vad ni har sett och vad ni har gjort. Vad har du sett? Ja, vår främsta roll är ju egentligen gränsövervakning för att hjälpa EU att hålla gränsen mot Turkiet. Så vi gör ju mycket bordningskontroller för att förhindra brottslighet som går över gränserna. Men så har vi också en förhöjd beredskap och sjöräddningar och upptäcka och följa de här migranterna som kommer. Så det har vi stött på ganska mycket. Mm. När du säger stött på, om du skulle beskriva det lite mer i detalj, vad säger du då? Ja, det är ju... Vi ser ju de här båtarna, det är som på bilderna vi ser. De är ju otroligt instabila. Det är som en luftmadrass med pontoner i stort sett. Som inte har någon stabilitet för sjön eller för personerna ombord överhuvudtaget. Och se dem komma i den här sjön och fullpackade, det är en ganska annorlunda känsla. Det påverkar en, helt klart. Mm. Vad är det för människöden som ni har mött på havet? Ja, det är människor från hela världen, från alla olika klasser, om man ska kalla det så, som kommer med det lilla de har. Antingen så har de ingenting med sig eller så har de en liten väska och det är allt de har nu. Mm. Men hur viktiga känner ni att er insats är? Jag skulle säga att den är viktig. Grekland behöver verkligen hjälp för att hålla gränsen och ta emot människorna som kommer. Just nu är det lite lugnare på grund av vädret, men det har varit otroligt mycket och de har svårt att mäkta med alla och ta hand om alla människor som kommer. Vi tittar på lite grafik som beskriver läget, hur det var och hur det är på Medelhavet, Soraya. Mm, oerhört många människor som flytt och många som mister livet. Vi ser här på stapeln att det har höjts rejält förra året. Då riktar jag mig till dig, Pierre, här, om det här med statusen på Medelhavet och vad vi tänker och känner kring det som händer. Hur ser vi på den här situationen nu, tycker du? Ja, vi åker ju gärna till Mallorca och andra ställen och badar och sådär. Och samtidigt så delar man då vatten med flyktingar. Många har dött.
2016 var det farligaste året hittills, 5 000 döda. Och jag vill gärna säga att på kustbevakningen, den svenska, så har de räddat över 5 000 liv genom sina insatser här under de 3 år vi har varit igång. Men naturligtvis så måste vi få slut på krigen i Syrien och Irak, och vi måste få slut på fattigdomen som driver flyktingar. Därför att annars kommer det här fortsätta, och det kommer utsätta oss för stora tryck också hur vi ska göra. Men framförallt är det ju människorna som flyr som behöver hjälp, och vi behöver också förhindra att krig uppstår. Det är en hypotetisk fråga, men du kände ju honom. Vad hade Olof Palmes tankar varit kring det som händer nu? Han var ju redan tidigt ute. Jag kommer ihåg det. Hans första tal om invandring var 1965. Då hade vi 400 000 från andra världskriget i Sverige. Då sa han, vi får aldrig tala om vi och dem, utan det finns bara ett vi. Det var hans grundinställning. Ni har som sagt arbetat på den här utsatta situationen flera gånger. Ska ni tillbaka? Har ni en drivkraft att få göra det igen? Ja, absolut. Det känns som att göra någonting på riktigt, så att säga, när vi åker ner och får vara med och hjälpa till och vara med där det händer, och att man inte bara kan bläddra bort en sida utan man agera. Är där och nu. Och du ska väl ner? Ja, jag ska ner och åka ner igen. Mm. När vi pratar om det här ämnet som ni har upplevt och som vi har pratat om så många gånger, vilka bilder får ni i huvudet, Sofia? Ja, alltså det som man kommer ihåg mest, det är ju mötet med alla människor. Det blir som på riktigt. Det är inte där man ser på tv längre, utan du står där och du är med människorna och du är liksom med i deras öde på något sätt. Och chansen att få vara med och hjälpa till, och att vi genom att göra vårt jobb kan se till att människor åtminstone inte behöver drunkna på havet, är ju fantastiskt. Och få vara med. Mm. Det råder inga tveksamheter om att ni vill tillbaka. Jag menar, det måste ju ändå vara väldigt jobbiga scener ni ser också. Det är det, absolut. Men det väger ändå upp att få göra en insats. Och som du säger, förhindra. Vi stöter ju på det som de som inte har klarat sig. Mm. Och det sätter sig ju också. Men även kommer jag alltid minnas ansikten på de som också har klarat sig. Som vi har räddat. Tack för att ni kom hit, ni två. Pierre, avslutningsvis bara så sitter du med något som ser ut som en väska framför dig. Vad är det? Den här är gjord av flytvästar som flyktingarna haft på sig, som kommit från Syrien då, över till Lesbos. Och då har de organiserat en verkstad med flyktingar från olika nationaliteter som får göra enligt en grekisk designkvinna olika väskor som man då säljer för 25 euro. Och så går det till dem. Och så samtidigt kan de bedriva dagisverksamhet, språkundervisning och allt möjligt bland flyktingar, sysselsätta dem och ge dem jobb. Och det är en väldigt bra grej. Fantastiskt. Tack till er alla tre för att ni kom hit. Tack. Så vill ni gratulera pristagarna senare idag. Ska vi göra.